rakor Frida Boysen. Vi är här. Är ni laddade? Eller är ni laddade? Ja! Bra! För det här är årets VD. Och det är någonting otroligt fint, något otroligt stort. Alltså, bland oss sitter ju några av landets absolut viktigaste ledare. Och det är sådana ledare som ni, som vi verkligen behöver nu. Idag mer än någonsin. Alltså jag var enormt inspirerad när jag kom hit och nu är jag ännu mer inspirerad. Men det är helt klart att det här är otroligt viktiga teman och det är en överlevnadsfråga för näringslivet. Och som VD är det här kanske en av de viktigaste frågorna man behöver ha på agendan, hållbarhet. Att vara med och skapa förebilder, precis som Per Winblad pratade om, det är otroligt viktigt. Förebilder som speciellt som kan driva Sverige framåt med hållbart ledarskap. Där vill vi spela en roll, därför är vi med som sponsorer. Jag känner mig enormt inspirerad. Jag har redan stått och pratat med flera av mina kollegor och vi har börjat smida planer hur vi ska kunna göra det här mycket mer än vad vi gör. Det betyder mycket. Vi jobbar ju dagligen med ledarskap och att rekrytera inte minst VD:ar. Men den här dimensionen som är nu, som har tillkommit med hållbarheten, det gör ju att ledarskapet och VD-skapet blir ännu mycket viktigare, inte bara för ett enskilt företag utan för en hel värld. Jag satt precis med mina kollegor här och funderade på vad vi som tjänsteföretag kan göra. För många av dem vi lyssnade på scenen idag är företag som har produkter. Men för oss tjänsteföretag, vad kan vi göra för att påverka vår omvärld? För oss så handlar det om att hjälpa till att lyfta fram goda förebilder. Förebilder som visar att gott ledarskap och framförallt hållbarhet också är lönsamt. Att det är bra business och de personerna vill vi lyfta fram. Bolag ska tänka precis på samma sätt som de som har produkter, nämligen utifrån vad man gör och jobbar med så kan man koppla sin verksamhet till någon av FNs 17 globala mål och börja där och utifrån det se hur den här tjänsten kan bidra positivt till samhällsutvecklingen. Idag är det väldigt många som agerar mer hållbart. Det har kommit upp och blivit en styrelsefråga, det är på agendan hos ledningsgruppen. Däremot så tror jag att många fortfarande tror att det handlar om att minimera risker och det är förknippat med en kostnad istället för att se vilka enorma affärsmöjligheter det här innebär att jobba med hållbarhetsfrågan och FNs globala mål. Det är otroligt hedrande. Jag är fantastiskt stolt och glad. Jag tror att det är otroligt viktigt att man faktiskt lägger sin tid och energi på det man gör. Det är lätt att bara lösa problemet genom att betala in till en välgörenhetsorganisation. Men det sätter sig inte i själen på företaget förrän man faktiskt lägger sin tid och energi och bryr sig på riktigt. Det är då det händer. Men det är ju fantastiskt roligt. Det är ju en ära och det är ju framförallt en laginsats från alla i vårt bolag som har kämpat för att ta oss hit där vi är idag. Det viktigaste är väl att bygga visionen, alltså plocka ut de delarna man tycker är viktigt för att bygga ett långsiktigt hållbart bolag och sen omsätta dem till en affärsidé, en affärsnytta så att man absolut hittar affären i det och börjar agera nu. Inte sitta och ha så stora strategier och tankar om det utan faktiskt börja agera och göra. Det känns superkul. Jag är både glad, överraskad och grymt stolt. Men så att det är jätteviktigt att man sätter upp tydliga långsiktiga mål som man jobbar mot för att kunna göra skillnad på riktigt. Men även sätta upp kortsiktiga mål så att det märks till vardagen. Det kan vara allt från att införa köttfria måndagar till att ta bort plasten på kontoret. Men även göra små grejer som märks i vardagen. Det är också jätteviktigt att man gör både och. Nej, men det känns ju fantastiskt. Jag drivs ju för både ledarskap, hållbarhet och lönsamhet och de tre sakerna som är på agendan idag, vilket känns ju helt fantastiskt. Ja, men det handlar ju om att sätta väldigt tydliga mål och väldigt tydlig med organisationen att det är viktigt att vi ska nå de här målen och att jobba flerdimensionellt på många olika sätt.
Och sen jobba i vardagen hela tiden och hela tiden förbättra saker, det tycker jag är viktigt.